är det dags för reaktionshandlingar. Idag kommer vi reagera på något fantastiskt i mitt avsnitt av reaktionshandlingar. Då ses vi. Hej. Denna gången, guys, ska vi reagera på 4 Dream Candy World. 4 godisvärdar. Yes. Då körde jag lite motljus, för det ser jag i tavlan här borta. Nu kör vi första. Alltså, jag tycker här skulle man vilja vara, för det är fantastiskt fint. Det är mycket godis. Glassiga, jättegodissugen. Alltså, det är otroligt vackert, fint och något ställe man alltså skulle vilja vara på. Sen är det något som hoppar via. Jag kan inte se, det går så fort. Men otroligt jäkla fint. Ja. Skulle ni vilja vara på ett godisland, så får ni gärna lämna en kommentar. Det här är ett fantastiskt godisland. Yes. Fantastiskt. Den får 5 av 5, för den var otroligt. Ska vi se hur mycket den här får. Den här var också otroligt fin. Jag gillar med den första. Den här var också, den är mer lugn. Och mer alltså, typ Alla hjärtans dag. Det är mer Alla hjärtans dag, men det är ingen Alla hjärtans dag video för er. Det är lite Alla hjärtans dag godisland typ. Det ser ut som en båt, fast det är nog ingen båt. Jag vet inte vad det är. Det ser ut som kullar mer. Det ser ut som någon godisgrejs tittar fram eller någonting. Ja, lite tänker på lite på Alla hjärtans dag typ. Valentine's Day Candy World. Fint. Yes, jag gillar inte rosa, men den var riktigt fin här. Ja. Alla godisland är inte så fina. Nej. Men jag skulle ändå tänka mig den första här får 3 av 5. Inte lika bäst här inte. Men den var också otroligt, otroligt fin. Ni kan också kommentera. Vilken av de här 4 godislandet skulle ni helst vara på? Den första får 5 av 5. Den här får betyget 4 av 5. Alltså, den är riktigt fräsch, snygg, trevlig. Trevlig menar jag. Ja. Min röst ändras lite ibland. Ja. Och sen ser det ut så här, hus man skulle vilja vara träffa på. Ja. Herregud. Herregud, man kan äta deluxe. Sen ska man inte äta för mycket. Jag skulle vilja äta, dricka Nocco i det landet. Otroligt. Nu står det copyright, tror jag, man är new man. Ja. Fast jag vill visa ändå, för att jag vill reagera på de här fantastiska bilderna. Otroligt snyggt godisland. Ja, herregud. Ser trevligt ut. Ja. Då hoppar vi över. Den här får betyget 4 av 5. Du som gjort bilden. Otroligt snygg bild. Yes. That's fantastic photo for Candyland. Nu går vi över till en av snyggaste. Otroligt godisland. Här skulle man vara. Om man inte höjde. Jag skulle inte vilja vara där. Men ser jättetrevligt ut. Ser smaskens roligt och trevligt ut. De ser ut som något annat godis. Jag vet inte vad. Men det är otroligt jävla fräscht, snyggt och trevligt. Vad tycker ni? Lämna en kommentar. Det här får betyg. Den här var typ sämst. Så den här får betyget 2,5. Så tyvärr kommer den som gjort den. Tyvärr, du kommer sist. Ja, du som gjort det. Tyvärr. Jag är ledsen, men den här kommer sist. Ja, men den var också snygg, men inte den snyggaste. Nej. Ja, men då får jag tacka för att ni tittade på detta reaktsande avsnitt. Gilla, kommentera, prenumerera, sprinkla och dela. Så missar ni alldeles video. Vi ses nästa video. Hej då.